fynda en riktig klassiker, den så kallade Hökensås Montana. Och det här är då en variant på en klassisk amerikansk nymf som heter Montana Fly. Här i området så blev den väldigt populär under 70- och 80-talet. Och den var så populär som man gjorde en egen variant för området. Man bytte ut originalets gula thorax mot en limegrön. Och även la till lite marabostjärt för att få mer liv i flugan här i stilla vattnet. Vi börjar med att fästa in tråden. Och linda bak till krokböjen. Där fäster vi in stjärten som vi tillverkar av lite svart marabou. Och återigen det här med material. Inte för mycket marabou, för då är risken att vi tappar liv i flugan. Så vi fäster in en liten bunt, ett par centimeter lång. Och sen kan vi binda ner resterande material för att få ett jämnt underlag till kroppen. Kroppen på flugan gör vi av chenille. Svart till bakkropp och vingsäck. Och sen en limegrön eller chartreuse till framkroppen. Så vi börjar med att klippa av en bit svart. Jag rensar den nedersta delen på chenillen och fäster in i garnet. Då får jag ett jämnt underlag till bakkroppen. Lindar fram tråden strax framför mitten och så lindar vi den svarta chenillen i jämna varv. Det räcker egentligen med ett lager chenill, men vill man ha lite fylligare fluga så kan man linda tillbaks halvvägs och sen fram igen. Då får man en liten lätt tapering på bakkroppen. Fäst in den svarta chenillen på ovansidan och vik bak den. Den ska nu användas till vingsäcken på flugan. Vi ska nu välja ut ett hackel och färgen på den här varianten är badger istället för originalets svarta. Och badger är alltså ett hackel med en svart mittstrimma och vita spetsar. Originalet har ju ett hackel av tupp, men jag väljer ett hönshackel som ger flugan lite mer liv och rörelse. Så jag rensar bort luddet längst ner på flugan. Och så fäster jag in hacklet precis framför bakkroppen. Sen klipper vi av en bit chartreuse chenille. Och på samma sätt som med den svarta så rensar vi bort lite ludd och fäster in i garnet. Och lindar fram tråden. Sen följer vi efter med den chartreusa chenillen och lägger ett par lager för att få en lite kraftigare thorax. Och fäster in. Sen följer vi efter med hackret i 3 varv. Över 2,5. Och klipper av. Dela lite på fibrerna på ovansidan. Och viker fram den svarta chenillen. Och fäster in. Det som återstår nu är ju att täcka huvudet med svart bindtråd och göra en vip finish. Man kan om man vill trimma bort lite hackelfiber på undersidan så att flugan bara får ben ut med sidorna. En del förtynger de här flugorna med lite bly under thorax eller kroppen. Men min erfarenhet är att flugorna lätt vänder på sig och fiskar upp och ner. Under alla år som jag har använt dem så förtynger de inte. Utan jag tycker att de
de sjunker ner till rätt nivå ändå. Om man vill förtynga flugorna så kan man givetvis sätta på en metallskalle längst fram. Men min erfarenhet är att det här utförandet brukar vara det bästa.